1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Stenhård. En, två, tre, fyra. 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 Jag håller på att värva till mer. Ja, men det är bra. Det är bra så att vi betalar så vi får in på 50 kan jag